Och den djupa statens pågående enfaldighetsteater, den blir bara allt mer löjeväckande. När världens genom tiderna sämsta prognosmakare återkommande får nya internationella utnämningar gällande förtroende för hans fina prognosförmåga, så eller förmåga till prognoser ska man säga det. Hur som helst, Åsa-Nisse har nu kommit fram till det slutliga argumentet och manifestet för att ingen längre kan tro på det här systemet. Det är när begreppet inflation lanseras under förespegling att den är värmeberoende. Alltså, den cirkulerande mängden betalningsmedel förändras alltså beroende på temperaturen utomhus. Eller om det kanske till och med är inomhus. Det är kanske lite oklart. Men det är så löjligt så man undrar om man verkligen förväntar sig att någon ska ta det här tramset på allvar längre. Inflation kommer av latinets inflare, det är alltså inflöde. Inflöde av betalningsmedel i den redan befintliga mängden betalningsmedel. Inflation kan resultera i prishöjningar, men det är inte säkert, det beror på om pengarna kommer ut i cirkulation eller inte. Och precis som att ett regn inte är en blöt trottoar, utan en blöt trottoar är en möjlig konsekvens av en regn, av ett regn, så är alltså inte inflation en prishöjning per definition. Hur som helst försöker man nu göra gällande från elfenbenstornens sida, där de mystiska trollkarlarna med sina lustiga hattar och spön kommer med sina mystiska besvärjelser. Och man gör nu gällande alltså att det är temperaturen som gör att inflationen går upp. Då undrar vi oroligt, hur varmt måste det inte vara i Venezuela nu i så fall. Och om man ska vara lite krass så påstås det där att man har ökat penningmängden, medelmängden betalningsmedel med 500 000%. Vän av ordning undrar diskret, vilka var de politiska argumenten för att göra det här trovärdigt? Hur kom den här mängden betalningsmedel ut i cirkulation? Bara sådär. Ja, det är inte så att de här pengarna bara för att de skapas per automatik hamnar i cirkulation ute i realekonomin och finansiella ekonomin. Så fungerar det inte. Men eftersom folk inte tänker efter på det här särskilt mycket så går de här bluffarna hem fortfarande, men inte så värst mycket längre uppenbarligen. För ingen kan ju på allvar tro att det är temperaturen som avgör mängden cirkulerande betalningsmedel. Det går helt enkelt inte hem. Men det är så med vetenskap och forskning. Det finns ägardirektiv där också, och man kan som sagt få Nobelpriset i ekonomi och anses som en väldigt begåvad och klok människa. Det är löjeväckande i förnamnet och riktigt patetiskt faktiskt, skulle jag säga. Den geopolitiska utvecklingen är ovillkorlig. Det kan inte bli på något annat sätt. Och vi kan väl förvänta oss att här i Sverige kommer vi få se ännu mer tramsiga avarter för att hålla folk borta från att fokusera på det som är det egentliga stora problemet i det här, det vill säga det monetära systemet och valutafinansiella systemet, ska jag säga då. Det är så att där sitter mycket av roten till det onda som sen tar sig uttryck i geopolitiken och sen tar den sig uttryck i inrikespolitiken. Det här systemet är gammalt. Det har funnits sedan 1931 när Internationella regleringsbanken skapades i sin nuvarande tappning. Våra svenska medier gör naturligtvis bara ett allt sämre jobb, och om vi ska se USA som någon form av förlag i det här, så kan vi konstatera att där sågar man nu hej vilt i de ägardirektiv styrda opinionsbildningsmediernas trovärdighet. Da Costa på CNN går väl ingen ljusare framtid i mötes, kan vi konstatera.
Och CNN är ju som bekant en strategisk samarbetspartner till Expressen. Och vips så var vi inne i svensk politik igen. Det finns inga svenska medier som inte håller med om vad CNN anför. Och CNN anses av Donald Trump vara det värsta fake news-instrumentet på marknaden. Tillsammans med Washington Post då till exempel. Men någon så att säga eftertanke kring det här kan vi alltså inte förvänta oss från svenska medier. De kommer hålla grundstund ända in i kaklet. Det finns inga möjligheter för någonting annat. Den svenska institutionaliserade korruptionen är enorm och vidomfattande. Så vi har vad vi har. Och vi kan nog räkna med att Facebook och Twitter, YouTube kommer, Google också, kommer att bli mer fria. För egennytta, den är vad den är, och de som äger och arbetar där, de tänker inte förlora någonting om de kan slippa. Och därmed så krackelerar informationsapparaten för den djupa staten. Men det är upp till oss själva, dela och sprida som vanligt, så står vi på. Dela.